Lektion 1. Matinköp. Jag tycker att vi ska gå till gång 3 för grönsakerna. Bra idé. Men var är de färska örterna? De bör vara i närheten, förmodligen i produktavdelningen. Stor. Jag älskar att lägga till färska örter till mina rätter. Jag också. De förhöjer verkligen smaken av måltider. Och de får maten att se mer tilltalande ut också. Exakt. Presentation är nyckeln i matlagning. Absolut. Det gör att allt smakar bättre, eller hur? Säkert. Låt oss hitta dessa örter och laga mat. Lektion 2. Kulturutbyte. Jag älskar tanken på att fördjupa mig i olika kulturer när jag reser. Det är fantastiskt. Att träffa andra resenärer är ett bra sätt att lära sig. Exakt. Du får höra deras berättelser och erfarenheter. Ja, och det vidgar ditt perspektiv på världen. Dessutom kan du upptäcka dolda pärlor från deras rekommendationer. Definitivt. Resor handlar om koppling och delning. Det gör resan så mycket rikare och mer meningsfull. Jag håller med. Varje resa kan bli ett vackert äventyr. Exakt. Låt oss planera vår nästa resa och träffa nya människor. Lektion 3. Rättssalsdrama. Hörde du om rättegången i centrum? Ja, det gjorde jag. Det låter intensivt. Vad är den nuvarande situationen? Den åtalade korsförhörs av advokaten. Det är fascinerande att titta på. Verkligen. Hur fungerar det? Kan vittnen ifrågasätta uttalanden? Exakt. Advokaten kan ifrågasätta vittnets trovärdighet. Det är avgörande för fallet. Det låter som mycket press. Tror du att det påverkar resultatet? Definitivt. Ett starkt korsförhör kan förändra allt. Jag förstår varför det är så viktigt. Följer du fallet noga? Ja, jag vill se hur det utvecklar sig. Det är som ett verkligt drama. Lektion 4. Skaldjursglädje. Vilken är din favoritfisk- och skaldjursrätt? Jag älskar grillad lax med citron och örter. Det är så gott. Det låter läckert. Jag njuter av räktakås med kryddig sås. Mums. Har du något favoritställe att äta den? Ja, det finns en fantastisk strandrestaurang jag besöker. Hur är det med dig? Jag har en lokal plats som serverar färsk fisk. Det är fantastiskt. Färsk fisk är bäst. Lagar du fisk och skaldjur hemma? Ibland. Jag provar nya recept. Hur är det med dig? Jag älskar att laga skaldjurspasta på helgerna. Det är kul. Lektion 5. Trädgårdssamtal. Har du en trädgård? Ja, jag har en liten trädgård på bakgården. Vilken typ av grönsaker odlar du? Jag odlar tomater och paprika. De smakar så gott fräscht. De är jättebra. Jag har morötter och sallad i min trädgård.
Färska sallader är bäst. Använder du också örter? Ja, jag har basilika och mynta. De ger så mycket smak. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna prova dina trädgårdsgrönsaker. Du borde komma över för en sallad någon gång. Jag skulle älska det. Låt oss planera det snart. Lektion 6. Landmärken och böcker. Har du läst några bra böcker om kända landmärken? Ja. Det är som att få en glimt av världen genom sidor. Jag tycker om att läsa om gamla ruiner. De har en så rik historia. Jag håller med. Jag älskar att lära mig om berättelserna bakom varje plats. Vilket landmärke intresserar dig mest? Jag är fascinerad av kinesiska muren. Det är så imponerande. Det är ett utmärkt val. Jag skulle gärna besöka den någon dag. Jag också. Tänk dig att gå längs väggen. Det skulle bli en oförglömlig upplevelse. Lektion 7. Business Essentials. Vad tycker du om aktivt lyssnande i näringslivet? Det är avgörande för att förstå och hantera problem effektivt. Absolut. Det hjälper till att bygga förtroende hos kunderna. Och hur är det med att avsluta en affär? Att avsluta en affär kräver tydlig kommunikation och förtroende. Ja. Du måste lyfta fram fördelarna för kunden. Exakt. Uppföljning är också viktigt efter mötet. Sann. Det visar att du bryr dig om deras beslut. Att bygga relationer är nyckeln till framgång i affärer. Lektion 8. Farm Life. Visste du att tuppen galar när solen går upp? Ja. Det är en del av livet på landet. Min farbror har också en gås. Vad intressant. Gäss kan vara ganska bullriga, eller hur? Det är det. Men de skyddar gården från inkräktare. Det är bra att veta. Besöker du gården ofta? Jag försöker gå varje månad. Det är lugnt där. Jag kan tänka mig. Frisk luft och natur är så avkopplande. Ja. Det är en trevlig flykt från stadslivet. Vi borde planera en resa till en bondgård tillsammans någon dag. Lektion 9. Nostalgiska leksaker. Du vet, genom åren blev dockan mindre viktig i mitt liv. Jag kan relatera. Jag hade en favoritleksak också, men jag växte ur den. Rätt. Jag hade annat att göra, men dockan satt fortfarande på min säng. Det är lustigt hur dessa leksaker har minnen, även när vi går vidare. Exakt. Jag tänker ibland på äventyren vi hade tillsammans. Det var enklare tider. Har du fortfarande dockan? Nej, jag gav bort det, men jag håller minnena nära. Det är sött. Det är trevligt att minnas vår barndom. Ja, det är det. Vi borde vårda dessa stunder för alltid. Lektion 10. Husdjursvård. Perfekt. Glöm inte att mata husdjuren också. Jag har redan gjort det.
De är alla bra och glada. Det är fantastiskt att höra. Vad har du hemma? Jag har 2 katter och en hund. De håller mig sysselsatt. Låter som ett roligt hushåll. Kommer de bra överens? För det mesta. Hunden älskar att leka med katterna. Det är bedårande. Tar du med dem på promenader? Ja, varje kväll. Det är ett trevligt sätt att koppla av. Jag slår vad om att de tycker om det. Husdjur ger så mycket glädje. Lektion 11. Naturens underverk. Jag såg några träd idag som var större än något jag någonsin sett. UAU. Det låter fantastiskt. Var såg du den? I en park i närheten. Mitt hjärta började bulta i bröstet. Jag kan tänka mig. Naturen har ett sätt att ta andan ur oss. Ja, det kändes som att vara i en annan värld. Tog du bilder? Naturligtvis. Jag ville fånga skönheten. Det är underbart. Naturen är verkligen inspirerande. Det är det verkligen. Vi borde utforska tillsammans någon gång. Lektion 12. Viktiga överväganden. Det skulle vara oerhört hjälpsamt. Några andra viktiga saker vi behöver tänka på. Ja, vi bör tänka på budget och tidslinje. Bra poäng. Att hålla budgeten är avgörande för framgång. Och vi måste sätta realistiska deadlines för att hålla rätt spår. Absolut. Kommunikation är nyckeln under denna process. Håller med. Regelbundna uppdateringar kommer att hålla alla informerade. Låt oss göra en checklista för att säkerställa att vi täcker allt. Bra idé. En checklista hjälper oss att hålla ordning. Jag är glad att vi är på samma sida. Lektion 13. Utforska Spanien. Har du någonsin tänkt på att utforska Spaniens pulserande kultur och historia? Absolut. Spanien har ett så rikt arv. Vad tycker du är mest intressant med den? Jag älskar arkitekturen, speciellt i Barcelona. Byggnaderna är så unika. Ja, Gaudning-arbete är otroligt. Har du sett någon av hans berömda strukturer? Inte än, men jag hoppas få besök snart. Jag vill också prova äkta spansk mat. Tapas är fantastiska. Du kan smaka på många olika rätter i en måltid. Exakt. Och jag har hört att festivalerna i Spanien är oförglömliga. Ja, speciellt La Tomatina and the Running of the Bulls. Skulle du delta? Jag tror att jag hellre tittar på säkert avstånd. Det låter dock spännande. Lektion 14. Office Essentials. På ett kontor, vad tror du är de viktigaste verktygen för produktivitet? Jo, det finns alltid en dator på kontoret. Det är avgörande för de flesta uppgifter. Absolut. Och en telefon är också viktig för kommunikationen. Ja, för det mesta sköter sekreteraren samtal och meddelanden. Rätt.
De spelar en nyckelroll för att hålla allt organiserat. Jag håller med. Dessutom är det viktigt att ha en bra skrivare för dokument. Sann. Och hur är det med kontorsmaterial som papper och pennor? De är definitivt nödvändiga. Det är svårt att jobba utan dem. Exakt. Alla dessa verktyg hjälper till att skapa en effektiv arbetsplats. Lektion 15. Affärstillväxt. Hur tror du att en bra strategi kommer att gynna oss i affärer? Jag tror att det kommer att leda till ökade marknadsandelar, helt klart. Ja. En solid plan hjälper oss att förstå våra kunder bättre. Exakt. Det gör att vi kan möta deras behov på ett effektivt sätt. Och anpassning till marknadstrender kan hålla oss konkurrenskraftiga. Ja, att ligga före kurvan är avgörande för framgång. Vilka strategier tycker du att vi bör fokusera på? Jag föreslår att vi investerar i marknadsföring och kundservice. Bra idé. Nöjda kunder leder ofta till återkommande affärer. Lektion 16. Slut på lagerfrustration. Jag gick till affären igår, men de var slut i lager. Det är frustrerande. Lyckades du hitta det du behövde? Inte riktigt. Jag ville ha några nya skor, men de hade inte min storlek. Det är en besvikelse. Har du testat att handla online istället? Ja, jag kollade på nätet, men frakten tar för lång tid. Jag förstår det. Det är alltid ett väntande spel med onlinebeställningar. Exakt. Ibland föredrar jag att köpa saker personligen. Samma här. Det känns mer tillfredsställande att gå ut med ditt köp direkt. Ja, det gör det. Dessutom kan du prova saker innan du köper. Absolut. Jag hoppas att de fyller på lager snart så att vi kan hitta det vi vill ha. Lektion 17. Creative upcycling. En gång gjorde jag om en gammal byrå till ett tv-bänk. Det fungerade perfekt. Det låter fantastiskt. Hur gjorde du det? Jag målade den och la till några ben. Det gav det ett fräscht utseende. Det är en bra idé. Jag älskar att återanvända möbler. Det är roligt att vara kreativ och samtidigt spara pengar. Definitivt. Jag har funderat på att göra något liknande med ett gammalt bord. Du borde. Lite färg kan förvandla vad som helst. Jag håller med. Jag kanske bjuder in några vänner att hjälpa mig. Det låter som ett roligt projekt. Lektion 18. Använda resurser tillsammans. Jag använder ofta ordboken och atlasen. De hjälper mig mycket. Det är smart. Några av mina vänner följer med mig och vi sitter tillsammans för att studera. Att studera med vänner gör det roligare. Vad brukar du studera? Mest geografi och ordförråd. Det är kul att lära sig tillsammans. Jag gillar också att lära mig nya ord. Det utökar vår kunskap. Exakt. Dessutom kan vi testa varandra. Det är ett bra sätt att komma ihåg saker bättre.
Ja. Vi borde göra det oftare. Absolut. Att lära sig är alltid roligare i grupp. Lektion 19. Bilproblem. Vad sa mekanikern var fel med den? Det visade sig att min motor hade ett stort oljeläckage. Nej då. Det låter allvarligt. Hur fick du reda på det? Jag märkte en pöl under min bil och blev orolig. Bra att du tog det till mekanikern. Fixade de det? Ja, men det kostade mycket. Det hade jag inte väntat mig. Bilreparationer kan bli riktigt dyra. Jag vet. Jag måste budgetera för det den här månaden. Det är smart. Att hålla koll på utgifterna är viktigt. Lektion 20. Kulturella variationer. Kulturella variationer är så intressanta. Att hitta en medelväg är viktigt, antar jag. Absolut. Det är viktigt att respektera olika perspektiv. Ja. Det hjälper oss att lära av varandra. Definitivt. Jag älskar att utforska nya kulturer. Jag också. Det breddar vår förståelse av världen. Exakt. Har du rest till olika kulturer? Jag besökte Japan förra året. Det var en fantastisk upplevelse. Det låter underbart. Jag skulle gärna åka dit någon dag. Du borde. Det är en unik plats med rika traditioner. Lektion 21. Vegetariska alternativ. Jag är säker på att de kommer att göra det. De flesta flygplatser har vegetariska val nu. Det är jättebra. Jag letar alltid efter hälsosamma alternativ när jag reser. Ja, det är viktigt att äta bra, även på språng. Har du någon vegetarisk favoriträtt? Jag älskar en god veggie wrap med hummus och färska grönsaker. Det låter läckert. Jag njuter av sallader med massor av pålägg. Sallader är perfekta för resor. Lätt att packa och äta. Absolut. Tror du att de erbjuder glutenfria alternativ också? Mest troligt, särskilt på större flygplatser. Lektion 22. Njut av vädret. Jag trivs här än så länge. Jag njuter av det. Vädret är härligt. Det är det verkligen. Perfekt för utomhusaktiviteter. Har du gjort något roligt utomhus än? Ja, jag gick en promenad igår. Utsikten var fantastisk. Det låter fantastiskt. Att vandra är ett så bra träningspass. Det är det. Dessutom är det väldigt uppfriskande att vara i naturen. Jag håller med. Vilken stig vandrade du? Jag gick till den vid sjön. Det var så fridfullt. Det skulle jag gärna se. Lektion 23. Husdjursångest under flygningar. Vad händer om mitt husdjur blir oroligt under flygningen? Du kan konsultera en veterinär för råd om lugnande tekniker. Det är en bra idé. Jag vill att mitt husdjur ska känna sig trygg. Du kan också överväga en husdjursbärare som känns säker. Ja, en bekväm bärsele kan göra stor skillnad.
Och kanske lite lugnande godsaker till resan. Exakt. Jag vill se till att mitt husdjur reser bra. Det är definitivt värt att förbereda sig i förväg. Jag ska göra en checklista för att säkerställa att jag har allt. Lektion 24. Resplaner. Nej, det har jag inte. Men det låter fantastiskt. När planerar du att åka? Jag funderar på att åka nästa månad. Jag kan inte vänta. Det är spännande. Har du en specifik plats i åtanke? Ja, jag vill besöka bergen. Jag älskar att vandra där. Berg är vackra. De måste vara hisnande på hösten. Det är de verkligen. Färgerna är så levande. Åker du ensam eller med vänner? Jag går med ett par vänner. Det ska bli så kul. Låter som ett perfekt äventyr. Lektion 25. Prova olika stilar. Ta dig tid, prova några olika stilar och se vilken du gillar bäst. Det är ett bra råd. Jag rusar ofta när jag handlar. Det är lätt att göra det, men du kommer att hitta bättre val om du tar dig tid. Exakt. Jag vill känna mig trygg i det jag väljer. Självförtroende är nyckeln. Har du en specifik stil i åtanke? Jag lutar åt något avslappnat men chic. Det låter perfekt för vardagsbruk. Ja, jag vill ha något mångsidigt. Jag kan klä den upp eller ner. Bra idé. Mångsidiga plagg är alltid en bra investering. Lektion 26. En natts vistelse. Hur många nätter ska du stanna? Bara en natt, tack. Kan du hjälpa mig med bokningen? Naturligtvis. Vilken tid planerar du att komma? Jag borde vara där vid 18:00. Är det okej? Ja, det fungerar perfekt. Vill du ha ett enkelrum? Ja, ett enkelrum skulle vara bra. Har du några rekommendationer? Jag föreslår den med en fin utsikt över staden. Det är vackert på natten. Det låter härligt. Kan jag begära se en utcheckning? Säker. Jag kan ordna så att du checkar ut vid middagstid. Lektion 27. Bröllopsminnen. Var du på något bröllop förra året? Ja, jag gick på en väns bröllop. Det var vackert. Det låter trevligt. Var det en stor ceremoni? Ja, det var ganska stort med många gäster. Jag älskade dekorationerna. Vilken var din favoritdel på bröllopet? Jag njöt verkligen av dansen. Alla hade så roligt. Dans är alltid det bästa. Dansade du mycket? Ja, jag dansade till midnatt. Det var en fantastisk tid. Låter som en natt att minnas. Lektion 28. Reality check. Hur tror du att vi kan närma oss verkligheten? Jag tror att vi måste möta sakers hårda substans direkt. Det är sant. Att ignorera problem hjälper oss inte.
Exakt. Vi måste diskutera dem öppet. Vilken är den första frågan vi bör ta itu med? Jag tycker att vi ska börja med våra mål. Vad tycker du? Att sätta upp tydliga mål kan hjälpa oss att gå framåt effektivt. Ja. Och vi bör följa våra framsteg regelbundet. Definitivt. Det håller oss ansvariga och motiverade. Lektion 29. Skärmnjutning. Fick du en ny skärm för att titta på film? Ja, det gjorde jag. Den är enorm och bildkvaliteten är utmärkt. Det låter fantastiskt. Finns det några speciella funktioner? Definitivt. Den har 4K upplösning och HDR-stöd. Ja, det är imponerande. Ser du mycket film på den? Jag försöker. Det gör upplevelsen så mycket bättre. Jag kan bara föreställa mig. Vilken är din favoritfilm att se? Jag älskar actionfilmer, speciellt med fantastiska visuella effekter. Actionfilmer är kul. Lektion 30. Beach Towns. Jag letar efter semesterplatser. Några rekommendationer. Ja, du kan försöka leta efter strandstäder i ditt land. Det är en bra idé. Har du någon favoritstrandstad? Ja, jag gillar verkligen att besöka kusten. Det är så avkopplande. Låter härligt. Vilka aktiviteter gör du där? Jag älskar att simma, sola och prova lokala skaldjur. Det låter läckert. Jag borde planera en strandresa snart. Det borde du definitivt. Det är en underbar flykt från stadslivet. Kan inte vänta med att känna sanden mellan mina tår. Lektion 31. Hållbar shopping. Jag hörde att du utövar hållbar shopping. Det är lovvärt. Tack. Jag försöker köpa miljövänliga produkter när det är möjligt. Det är jättebra. Har du några tips för nybörjare? Säker. Börja med att välja återanvändbara påsar och undvik plast. Det låter enkelt nog. Fokuserar du också på lokala produkter? Ja, att stödja lokala företag är också viktigt. Jag håller med. Det hjälper samhället och minskar utsläppen. Exakt. Varje liten bit räknas för vår planet. Jag ska definitivt försöka handla mer hållbart nu. Lektion 32. Betalningsschema. Vi bör tydligt ange betalningsplanen. Ja, inklusive belopp och förfallodatum är viktigt. Det hjälper till att undvika förvirring senare. Har du gjort det här förut? Jag har, och det gjorde processen så mycket enklare. Det är bra att veta. Föredrar du digitala eller papperspåminnelser? Jag gillar digitala påminnelser. De är mer bekväma för mig. Samma här. Det håller allt organiserat. Absolut. Det hjälper mig också att hålla koll på betalningarna. Jag ställer in det direkt för att undvika förseningar.
Lektion 33. Prova ny mat. Har du testat någon ny mat på sistone? Ja. Jag gillade särskilt sushi och ramen nyligen. De är båda läckra. Gick du till en restaurang? Ja, en ny plats öppnade upp i närheten. Det var fantastiskt. Jag älskar att prova nya platser. Vad tyckte du om sushin? Det var fräscht och vackert presenterat. Jag blev imponerad. Låter som ett måste testa. Föredrar du sushi eller ramen? Det är tufft. Jag tror att jag älskar dem båda lika mycket. Jag förstår det. Jag borde kolla in den restaurangen också. Lektion 34. Tidiga ankomster. Är det inte bättre att komma extra tidigt? Jag håller med. Det ger dig tid att koppla av. Exakt. Dessutom slipper du stressen med att rusa. Och du kan ta en kaffe eller något att äta. Rätt. Det gör att väntan känns kortare. Kommer du alltid tidigt? Jag försöker, speciellt för flyg eller viktiga möten. Smart val. Det hjälper verkligen att minska ångest. Ja, och du kan titta på folk medan du väntar. Lektion 35. Kvalitet är viktigt. Jag värdesätter tyger av god kvalitet och slitstarka sömmar. Hur är det med dig? Jag känner likadant. Kvalitet gör stor skillnad. Det gör det verkligen. Billiga kläder slits snabbt ut. Exakt. Att investera i bra bitar lönar sig. Har du något favoritmärke? Jag älskar varumärken som fokuserar på hållbarhet också. Det är en bra poäng. Miljövänligt är viktigt. Ja, det är bra för planeten och för oss. Absolut. Varje val är viktigt. Lektion 36. Övning ger färdighet. Tränar du framför en spegel? Ja, det hjälper mig med mitt självförtroende. Det är en smart idé. Det gör jag också ibland. Det är användbart att se dina uttryck. Och du kan justera din hållning också. Exakt. Vänner kan också ge bra feedback. Ja, konstruktiv kritik är värdefull. Det hjälper oss att växa och förbättra våra färdigheter. Håller helt med. Lektion 37. Släkthistoria. Visste du att hennes familj åkte till Iowa 1876? Verkligen. Det är intressant. Vad hände sedan? De flyttade tillbaka till Minnesota 1877. Det måste ha varit en rejäl resa. Ja, att resa då var väldigt annorlunda. Jag kan tänka mig. Vad gjorde de i Iowa? Jag tror att de letade efter bättre möjligheter. Det är fascinerande att tänka på deras liv. Historien formar verkligen vilka vi är idag.